Ja, välkommen till ytterligare ett avsnitt av IT-säkerhetspodden, nu med samarbete med SIG Security. För idag har vi en gäst med oss, Jesper Särnholm, som jobbar som Head of IT på teknikhandelskoncernen AdTech, som drabbades av en IT-attack i oktober förra året. Välkommen Jesper! Tack! Ja, och så förutom mig då, Mattias och Erik, så har vi även Kent Illeman från SIG Security. Tjena, tjena! Du har ju varit med förut några gånger. Ja. Så att, nu ska du också ställa lite frågor här. Men du kan väl börja med att berätta lite om dig själv, Jesper, och din roll. Ja, jag sitter ju som IT-chef då på AdTech och har gjort ett antal år. Så jag ansvarar för den centrala infrastrukturen med allt vad det innebär för någonting. Jag jobbar även med digitaliseringsfrågor i vidare bemärkelse inom koncernen. Och det kan vara värt att notera vad AdTech är för typ av bolag, tänker jag. Exakt. Många tror att AdTech, vi är börsnoterade, vi omsätter drygt 10 miljarder. Och problemet, höll jag på att säga, är att vi är 130 dotterbolag. Så vi är djupt decentraliserade i själ och hjärta. Mm. Så jag skulle säga att vi driver småskalighet i stor skala. Och det gäller även koncernbolaget. Så vi är många mindre dotterbolag runt om, primärt i Norden men även utanför. Men du som IT-chef, är du IT-chef över alla bolagen, alla dotterbolag också då, eller? Jag är ansvarig för alla centrala IT-frågor, eller vad ska man säga, IT-strategi på koncernnivå och så vidare. Det drabbar eller påverkar alla dotterbolagen. Däremot den infrastruktur, de tjänster jag levererar, levereras bara till en delmängd av bolagen, drygt 50% av bolagen. Resterande dotterbolag har egna IT-miljöer. Ja, okej. Okay. Mm. Så även det kan vara lite decentraliserat där. Då. Absolut, är det. Ja, och bolagets fokusområden där har jag läst lite om. Om du kan berätta lite om dem. Ja, vi jobbar ju egentligen med förvärv som strategi, om det är det du tänker på, att köpa bolag. Vi jobbar med operativ rörlighet, det vill säga att flytta verksamheter mellan dotterbolag när så passar för att optimera lönsamheten hela tiden. Och varje dotterbolag, det är värt att nämna, de går inte till marknaden under namnet AdTech, utan de går till marknaden under var sitt eget bolagsnamn, som Aratron AB till exempel, ett svenskt dotterbolag. Och det är så de marknadsför sig. Och det betyder att de är också väldigt nischade på sina teknikområden, vad de nu levererar för någonting. Och det är där vi vill att de ska vara. De ska behålla sitt fokus på entreprenörskapet, på sitt decentraliserade och engagemang i sin nisch. Så det är väldigt viktigt för oss att de fortsätter göra. Just. Även efter att vi har förvärvat dem. Men det är egentligen ingenjörskonst, eller man ska säga, inom energi och industrin och ja, elektricitet och de delarna. Ja, det stämmer. Det stämmer. Vi levererar till industrin. Just det. Olika typer av industrier. Ja, okej. Okay, men då vet vi lite om AdTech då. Men om vi tar oss tillbaka då till oktober 2019. Just det. Vad hände då? Vad gjorde du den dagen? Ja, alltså den dagen är delvis kristallklar och delvis ganska utsuddad, skulle jag vilja säga. Det hela började tidig morgon. Jag slår på mobiltelefonen och får ett mess från en norsk dotterbolags-vd. De påpekar att vi har en driftstörning på e-posten. Och det var toppen om jag såg till att det där funkade ganska snart. Och jag hanterade det som en driftstörning just då i det läget. Jag kontaktar vår driftspartner och blir väl inom cirka 30 minuter, skulle jag säga, ganska medveten om att det här är inte en vanlig driftstörning. Det är en driftstörning av en helt annan karaktär. Hur märkte du det då? Ja, vi fick det från flera håll och kanter. Systemen var otillgängliga. Många användare fick upp konstiga saker på sina skärmar. Det hade ju då alltså blivit en kryptering av stora delar av miljön. Så man blir ju, det är ju den värsta mardrömmen man kan råka ut för, skulle jag vilja säga. Man blir kallsvettig å ena sidan och blir alldeles stilla inombords. Å andra sidan så skulle jag säga att vi kastades in ganska i en väldigt pragmatisk hantering av allt. Så vad jag gjorde var att jag självklart kontaktade först den i mitt gäng som är ansvarig för infrastrukturen, Anna. Vi delade upp våra roller. Hon åker till vår driftsleverantör och jag åker upp till huvudkontoret.
direkt efter så ringde jag min koncernchef Niklas. Berätta vad som hänt rakt på sak. Och det var inget konstigt samtal. Det blev, som jag sa, det blev väldigt pragmatiskt. Det här har hänt. Nu måste vi aktivera ett krisledningsteam. Vi ses på Birgersgatan. Så det blev en ganska operativt. Vi söks upp i en storm, skulle jag vilja säga. Som det går liksom inte att riktigt styra den, utan man styrs lite av händelseförloppet och agerar därefter. Mycket speciell känsla. Mm. Och ja, och sen kom jag upp till Birgersgatan. Jag kontaktade även vår kommunikationschef och berättade om det här, så att hon är medveten om det. Vad som ska hända. Vi åker upp till Birgersgatan och informerar på bred front, och då handlar det om att informera verksamheten. Och det var den första utmaningen som kommer. Hur ska vi nå ut till användarna? Vår e-post är nere. Nästan alla våra vanliga kontaktkanaler är utslagna. Så vad vi gör är att vi startar ringkedjor för att nå ut till verksamheten. Vi går uppifrån och ner, affärsområdescheferna som sitter i koncernledningen, ringer sina affärsenhetschefer som ringer sina dotterbolagschefer och så vidare. Och det fungerar faktiskt väldigt väl trots allt. Ja, ni hade väl säkert extra utmaning i och med att organisationen ser ut så där med flera dotterbolag, och kan jag tänka mig. Ja, det har vi å ena sidan. Å andra sidan så är alla vana att operera sig självständigt, och det är väldigt personliga kontakter mellan olika chefsledningar. Så att den biten fungerade trots detta, ad hoc-agerandet, mycket bra. Sen hade vi också en helt extern statussida för våra tjänster som vi uppdaterade. Det låg ju medvetet externt för att kunna nå ut till användarna. Så de som hade valt att prenumerera på den via sms kunde ju få sms om att gå in och titta på den sidan. Men det var någonting som ni hade innan? Eller var det, som ni det hade vi innan. Ah, okay. Hade vi innan. Mm. Problemet med den var att vi insåg efter ett tag att den externa sidan, den är inte skyddad, vilket den inte ska vara egentligen, för att alla ska komma åt den här. Om de som har gjort det här förövarna har fångat upp den här sidan, kan ju de följa vår kommunikation där också. Vilket gjorde att vi slutade kommunicera där. Mm. Så det var en utmaning första dygnet, skulle jag säga. Sen efter cirka 24 timmar fick vi upp e-posten och kunde börja slå över till den. Men du sa att det dök upp på användarens datorer också. De var krypterade. Det var ransomware vi pratade om alltså. Det var ett ransomware vi pratade om. Det stämmer. Och det drabbade 80 av alla dotterbolag eller något sånt där. Eller? Ja, det stämmer. Det stämmer. Hade ni någon krisplan innan på något sätt strukturerat? Det hade vi. Så kunde använda den på ett bra sätt så att säga? Det kunde vi göra, men jag skulle också poängtera att den var... Vi hade ju inte övat den speciellt mycket. Så även om vi hade den i bakfickan så blev det fortfarande ganska mycket ad hoc-beslut. Kristeamet hade ju enormt täta kontakter hela tiden under den här perioden. Men ni visste att det kristeamet var redan utsatta människor som ni kunde så att säga, dra igång? Ja, det var det. Ja. Det stämmer. Ja, just det. Och vad var det för ransomware? Ja, vi har pratat mycket om det. Vi har valt att inte gå ut med det faktiskt. Och det är av flera skäl. Det ena är att vi vill inte marknadsföra och ge dem mer publicitet än vad de ska ha. Tycker vi är helt onödigt. Sen måste jag säga, även om vi såg vad som stod på skärmarna och vad det heter, så är det fortfarande faktiskt ganska oklart exakt vilka som ligger bakom det här. Och ju mer man sätter sig in i den här världen med cybersäkerhet och cyberbrott, så förstår man hur svårt det är att se exakt vilka det är som har gjort det, även om man kan tro det. Vi har en säkerhetspartner vi jobbar med, och de berättar historier om hur de i ena skedet hittar några som sitter kanske i Ryssland, som sen man inser att nej, de satt inte där, de sitter i Kina. Nej, spåren leder någon annanstans. Så de är ganska duktiga på att förvanska fakta och lägga ut falska spår. Mm. Så vi har valt att inte gå ut med det egentligen. Vilka vi tror det är och vilket ransomware det var. Det spelar mindre roll egentligen, skulle jag vilja säga, för de som lyssnar. Det viktiga är förstå att det var ett ransomware. Mm. Ja, men sen har ju ni varit väldigt öppna ändå. Er vd där, Niklas Stenberg, har ju varit väldigt bra på att kommunicera ut till alla och berättat om hela förloppet och sådär. Det var ju ett ställningstagande vi tog ganska tidigt, och i det skedet var vi nog kanske inte medvetna om att de i princip ingen annan har gjort det tidigare i Sverige.
Utan, men vi har valt av olika skäl och de frågorna för jag också. Och dels handlar det om att det finns lagar och regler, vi är börsnoterade, det finns GDPR, det är ett skäl. Det handlar väldigt mycket också om att vara transparent mot marknaden, att bygga ett förtroende. Att vi är tydliga med vad som händer oss och så vidare, ett långsiktigt förtroende. Jag tänker att om vi har berättat om det här, kommer vi berätta om andra saker som händer också och även positiva saker. Men sist och inte minst så är det ett samhällsansvar. Vi känner att det här var inget roligt att vara med om. En fruktansvärd historia. Det har ju påverkat oss jättemycket även på det personliga planet. Hos våra dotterbolag, hos oss centralt och hos våra leverantörer. Så kan vi bidra med vår öppenhet till att ett annat bolag inte råkar ut för det här, så blir vi väldigt glada. Mm. Och det är det som är drivkraften i att medverka i och vara öppna, fortsätta vara öppna om det här. Hade ni gjort några såna här awareness-kampanjer till personal och hur funkar den styrningen då i och med bolagsstrukturen? Det blir ju mer komplicerat. Det blir mer komplicerat. Och vi hade gjort det. Vi hade gjort det, jag skulle benämna det som ad hoc. Vi har gjort awareness-kampanjer, vi har gått ut med olika e-mail-kampanjer på olika sätt. Men inte så strukturerat som vi kommer göra framöver. Det är en slutsats vi drar att användarnas beteende på nätet och IT-miljön, det är ju first level of defense. Så den måste vi jobba mycket, mycket mer strukturerat med. Och då kommer vi ju in lite på vad det var som hände egentligen. Hur kom det här in? Mm. Och det var en användare som klickade på en bilaga i ett e-postmeddelande. Det här är enormt vanliga sättet att komma in i det här. Och det var där det började. Och jag skulle säga att vi hade ju självklart missbedömt hotbilden. Det är därför vi inte hade tillräckliga skydd, skulle man kunna säga, för att bromsa det här. Vi fastnade i en bred kampanj. Det skedde i maj 2019, då förra året. En bred EPS-kampanj som gick ut i stora delar av Europa. Mm. I det läget var det inte en riktad attack. Alltså, vad sa du? I det läget var det inte en riktad attack. Nej. Mot AdTech. Men i och med att de fick användaren klickade på det här och makrot tog igång och de fick en krok innanför vårt skinn och de sedermera såg vilka vi var och valde att agera på oss, då gick det över att bli en riktad attack. Just det. Mm. För min del är slutsatsen att ha ett resonemang att man inte kanske har ett stort varumärke, att man inte är synlig, man kan flyga under radarn, det håller överhuvudtaget inte. Det gör det inte, utan vem som helst, stor eller liten, känd eller okänd, kan bli drabbad. Just det, så när de fick en krok inne, ja, det där har vi pratat om en del förut, eller hur Erik? När man liksom får en krok inne, då gör de en slags bedömning då. Är det här värt att gå på ungefär? Ja, alltså organiserad attack. Precis, och det är ju den här tratten att du börjar med att kartlägga vad som finns där inne. Men jag tror att har du väl tagit dig in så har du nog gjort bedömningen att det är värt att vara kvar, så att säga. Jag tror att själva kartläggningen om företaget är intressant att attackera görs långt innan man faktiskt tar sig in på nätet. Där man väl är inne, då antar jag att man lateralt försöker sprida sig, eller i det här fallet kryptera alla datorer då. Mm. Och de har ju försökt kryptera så mycket de kommer åt. De gick åt, sökte specifikt upp online backup servrar. Ja, okay. Stora databaser som ERP var de specifikt intresserade av också. Så de var ju mycket förslag, de visste precis vad de gjorde för någonting. Mm. Det här var inte några tonåriga, fjuniga hackers som sitter i en källare och leker lite. Utan det här är ju business. Ja, precis. Du sa att mejlen var uppe efter redan 24 timmar. Hade ni stoppat det då redan då, eller? Ja, alltså vi spärrade ju. Själva attacken stoppade vi ganska omgående genom att vad ska man säga, vi spärrade av all internetaccess till exempel, så att de inte kunde fortsätta göra de här sakerna. Mm. Men då hade det redan gått så långt att stora delar av miljön var så skadad, krypterad, att vi hade svårt att använda den. Så vi stod inför att bygga upp en ny miljö. Att betala en lösensumma och försöka dekryptera miljön, det var flera skäl. Det beslutet fattade vi ganska omgående. Dels av
moraliska aspekter. Vi vill absolut inte pumpa in pengar i kriminell verksamhet. Nej. Jag fortsätter göra de här sakerna. Men det var också så pass långt gånget att säkra den miljön vi hade hade tagit nästan lika mycket effort som att bygga upp en ny miljö. För att tro att man rensar, man stoppar in en nyckel och man låser upp de här krypterade filerna. Mm. De har ju en massa bakdörrar överallt i hela miljön, och att rensa den miljön hade vi ändå varit tvungna att göra. Vilket var lång tid och varit kostsamt. Så vi fattade omgående beslut att vi bygger upp en ny miljö. Och då påbörjades ju hela återställningsarbetet som var ett hantverk. Det är komplicerat. Vi måste ju först säkra datat, jobba med hjälp av en säkerhetspartner att försöka ändå dekryptera och se vad vi har för någonting. Se vilka backuper vi kan använda och så vidare. Mycket offline backuper fick vi använda i det läget. Men jag menar, så det handlar ju, det var när vi väl hade fångat datat och applikationer, så måste vi fortfarande få in dem genom en karantänperiod, en karantänmiljö, flytta över den på med applikationskonsulter. Det är ett hantverk, det tar lång tid. Mm. Vi hade många applikationer att jobba med. Hade ni någon, alltså man gör ju såna informationsklassningar, man gör så här kritiska system och processer. Hade ni någon lista på liksom var ska vi börja någonstans? Det finns ju självklart lite grann i målgruppen också, men kände ni att ni hade koll på den biten? Också med tanke på alla dessa systerbolag. Just det. Ja, nej, men det är både och skulle jag säga. Delvis hade vi absolut det, men i och med att vi är decentraliserade så har vi också bolagen ett eget ansvar för sina applikationer. Och det har ju uppdagats i den här bilden, att i den här hela processen, att många dotterbolag hade applikationer som inte var tillräckligt väl dokumenterade, som vi inte hade kunskap om. Vilket komplicerade saker och ting. Och då pratar vi inte om de stora systemen som ERP, CRM eller PRM eller någonting. Utan det kan vara betydligt mindre applikationer som enskilda produktutvecklare använder, vissa kundapplikationer och sådana saker. Så att det påvisar definitivt vikten att ha en väldigt överdriven god bild av vad man har i sin miljö. Mm. Ja, jag tänker att de här utmaningarna med Shadow IT, jag har själv suttit som konsult på en verkstadskoncern, och det finns små datorer som mäter saker i ett system som gör någonting, och alltså, det går ju att missa hur lätt som helst. Och det kan vara saker de själva har installerat. Absolut. Så det är en utmaning, absolut. Ja, det är det. Så... Men när det gäller riskhanteringsbiten och sådär, hade ni jobbat någonting med det, och kände ni att ni hade koll på de sådana saker, eller var det också det, återigen med tanke på den otroliga flora av företag att försöka styra upp? Det är ju så att när vi jobbar med decentraliserat ansvar så bygger det att varje dotterbolag har koll på sin verksamhet och vet vilka, i det här fallet, vilka system och vilka risker de har. Och så att delvis är det en decentraliserat ansvar. Vi har ju självklart central koll på många av våra centrala system och hanterar risker och dokumentation på dem. Men det är ju väldigt brutalt uppvaknande när sånt här händer. Det går inte att dölja någonting i hur det var förberett. Så att det är klart att en lärdom är att vi måste bli bättre på det också. Jag har dragit många lärdomar under den här resan. Ja, det kan jag tänka mig. Och en sak kanske också, ni kanske har fått mer säkerhetsmedvetna medarbetare också. Man kanske inte klickar på länkar och bifogade filer på samma sätt. Nej, det vi har en anekdot som är ganska rolig. Jag tror första, andra lördagen, vi jobbade ju nästan dygnet runt i nästan två månader i alla fall. Mm. Jag totalt sett återställer det här. Jag kommer ihåg en sen lördagkväll när jag hade en dialog med en IT-ansvarig på ett dotterbolag som sa: Jesper, jag ser att det är ditt nummer som ringer, men nummer går att fejka. Jag hör att det är din röst, men jag är ändå lite osäker på det här. Jag vill motringa dig, Jesper. det var en guldstjärna till honom som skapat medvetenhet. Och det exemplifierar lite medvetenheten. Den har ökat dramatiskt. Just nu har vi någon slags sweet spot i medvetenhet, awareness. Den kommer att falla. Mm. Jag är helt säker på att den kommer att falla efter sommaren. Alla har haft någon slags ledighet trots coronatider. Mm. Så vi måste fortsätta jobba mer strukturerat med awareness-utbildningar. Just det, det är en bra lärdom. Ja. Men jag tänkte på den här miljön som ni byggde upp parallellt, och den här helt nya miljön
som var betydligt säkrare. Hur nervösa var ni när den skulle gå i produktion då? Ja, det var väldigt nervösa skulle jag vilja säga. Att den skulle återattackera och att vi skulle få in någonting nytt. Mm. Och vi såg ju försök också på att de gjorde aktiva försök att komma in i den miljön. De hade ju tagit credentials, så vi såg ju att det smattrade på våra MFA till exempel. Mm. Vi har också exempel på att de har ringt till oss på central IT och utgett sig för att vara medarbetare på dotterbolag och vill ha access in i miljön, och tvärtom, de har ringt till dotterbolag på perfekt svenska, norska och sagt att vi får central IT. Så att det här är ju en väldigt organiserad verksamhet som drabbade oss som låg bakom det. Mm. De har dock inte lyckats, tack Gud, att göra om det här. En fråga jag bara tänker så här. Det kanske ni inte vet, men blev det någon form av dataläckage? Kom de över någonting som de kan använda emot er till exempel? Det är inte vad vi har sett. Och det här handlar ju mycket om både om affärsmässiga hemligheter och GDPR. Men vi kan inte se att vi har tappat data. Men vi kan heller inte garantera att vi inte har gjort det på andra sidan. Mm. Och ett väldigt hårt tips till många andra när man pratar om loggar i brandväggar på servrar. Det är bra att ha det, men de ska inte vara 4 veckor. De ska vara minst 120 dagar. För pratar man om ett snitttiden för ett angrepp av det här slaget, så är de inne i miljön 120 dagar. Och då behöver vi följa vad de har gjort under de här 120 dagarna. Så det kan jag starkt rekommendera. Mm. Och det är ett projekt i sig att sätta upp och logga det och samla det centralt. Det ska man inte underskatta. Just det, centralloggsystem. Och MFA nämnde du då också. Det är väl en bra lärdom att slå på. Ja, det är mycket bra lärdom. Och lite ironiskt, man ska skratta lite. Vi fick en fantastisk ny miljö utan legacy. Vi har ju fått en helt ny uppsatt saker som vi har bra koll på. Och vi slapp genomföra en massa projekt. Så vi hade ett MFA-projekt på gång som vi inte hade hunnit gå live med dessvärre. Men det gjorde vi ganska omgående på några dygn som var uppe med det. Vi hade andra typer av projekt också som vi bara kunde skrota och införa direkt. Ja. Och det visar ju lite, när man sitter i en IT-miljö med en legacy som alla har. Det är långa projekttider, det är många beroenden, man måste ta hänsyn till verksamheten. Så att driva dem i normal drift tar lång tid. Mm. Och det gäller att vi fick ju förmånen att göra det här allting omgående, pang, rakt in, så hade vi alla säkerhetsmekanismer på plats. Men ska man göra det här för andra som inte drabbade av en attack, så måste man prioritera ganska hårt skulle jag vilja säga, så att man får in de här, inse att det här är en affärsfråga, det är inte en IT-fråga, det är en affärsfråga. Just och då ska man säga, välj era 3 högsta projekt, se till att ni gör dem så fort ni någonsin kan. Jag tycker det känns lite, när du säger det här med att ni fick en helt ny miljö, det får mig att tycka, men tänk om man har det här som arbetsmetod istället för projekt, så river man allting man har i hela företaget och bygger upp det på nytt. Ja, det är en strategi i sig, men då kanske man ska göra det mer planerat än vad vi gjorde. Vi på IT är ju vana att ha budgeten, förstudier, vi gör riskanalyser, vi resurssäkrar, vi gör fina projektdokument och skapa styrgrupper och allting i förväg. Här började vi det absolut mest komplexa IT-projekt någon av oss någonsin har varit med om, helt ad hoc. Helt utan någonting av det jag nämnde just nu. Och det skapar en enorm press på organisationen under den här perioden. Så det är väldigt speciellt. En fråga där. Nu har ni ju, jag tänker att ni har kört lite grann nu. Jag vet inte, har ni kommit upp i någon normal hastighet? Och för jag tänker också att en del processer har blivit förändrade. Hur är den biten och funkar det? Ja, det är en bra frågeställning, Kent. Vi fick ju snabbt upp miljön och den var ju definitivt säker. Så säker den skulle kunna vara i det skedet. Betydligt säkrare än den gamla miljön. Det vi inte fått upp och det vi fortfarande kämpar med, det är förvaltningsbarheten, precis det vi är inne på. Automatiseringar i miljön, bara det här att skapa nya användare, att sätta upp olika system och processer för det. Det kämpar vi fortfarande med och jag skulle säga att vi är uppe inom vår plan att om 4 veckor kommer vi vara tillbaka där vi var innan attacken i alla de aspekterna. Det tar oerhört mycket längre tid än man kan tro att komma tillbaka till det. Mm. Ja, precis. Jag såg ju någonstans också att er vd gick ut med att det här kostar
hela den här attacken har kostat er ungefär 150 miljoner kronor. Det har den gjort. Det hade ju varit budgetmässigt bättre att ta 10% av det i förväg och göra några säkerhetsprojekt. Det är betydligt billigare och det är betydligt mer humant. Mm. Det är enormt press på alla människor inblandade. Ja, många som blev stressade och sådana saker och jobbar dygnet runt i 2 månaders tid kan jag tänka mig. Ja. Alltså, nu tänker jag också finansiellt, ekonomiskt också för bolaget nu också när med coronatiden och sådär. Det blir ju nästan en dubbelsmäll i det här fallet. Ja, det blir det. Nu är ju alla andra drabbade av samma corona som vi är drabbade av i allt vad det innebär. Dubbelvirus, en dubbeldipp. Vi är väldigt glada att inte det här skedde samtidigt. Mm. Kan man säga. Usch, ja. Mm. Ja. Kände du innan det här att du fick du liksom, det kanske är en känslig fråga, men det är ju intressant ur en CISO-perspektiv det här med att få upp sändningstid av ledning och sånt där. Hur känner du att det är någon skillnad på det nu som förr och vad är skillnaden? Ja, men det är en otrolig skillnad. Nu pratar vi ju i ledningen, när jag pratar med ledningen. Det här är ju det vi pratar om just nu, skulle jag vilja säga. Självklart massa andra frågor också, men det här är ju högt upp på agendan på ett helt annat sätt än vad det var innan. Och jag får frågor i olika sammanhang. Jesper, hur kan jag få upp det här? Min ledning lyssnar inte på mig. Så det är inte ensam, säger du. Ja, det är ett sätt att göra det på. Men jag tror man måste... Hur ska man få upp medvetenheten i ledningen innan det här sker? Ja, man måste ju börja med att definiera det här som en affärsfråga. Det kan inte verksamheten operera om det här sker, så det är inte en IT-fråga, utan alla bolag är IT-bolag idag. Det här är en affärsfråga. Sen tror man får kanske ta in extern hjälp, möjligtvis om man inte själv får sin röst hörd. Man kan göra genomlysningar av sin miljö, det rekommenderas starkt, och få upp de risker som finns där. Även om man har en fantastisk intern IT-avdelning som är jättekompetent och kan hantera det här, så har man olika perspektiv. Även om du har en jättebra extern leverantör som driver olika typer av säkerhetsfrågor. Så att ta in någon som är duktig på cybersäkerhet och göra en genomlysning och komma med rekommendationer, det är ett sätt att få upp det här på ledningen. Och de som jobbar med det, de sitter ju här varje dag. De har ju här som levebröd. Så de följer utvecklingen och har helt andra erfarenheter att komma in med från sidan. Så att ta in dem, vill jag poängtera, det är inte ett underkännande av den interna organisationen, utan det kompletterar. Det tycker jag man kan göra. Mm. Jo, jag tänkte bara på en liten detaljfråga där som vi kanske missade. Du sa att många datorer var ju låsta. Hur återställdes de? Var det bara att installera om dem? Det var att installera om dem. Det var 1700 datorer vi skulle ominstallera. Och då märker man ju också att en del har sparat datorerna lite för länge. Så att det blir ju, en del lyckas vi inte med det. Det är ett helt nytt paket, installationspaket. Så att det var en utmaning i sig. Det handlar ju då bara inte om att vi hade en del diskussioner om det. En del vill att vi bara ska fokusera på centrala applikationer. Men du måste ju i verkligheten göra både och. Du måste se till att användarna kan konsumera det här nya på ett nytt sätt också. Så att det blir olika delprojekt man får driva i en sån här återställning. Var det någon lärdom där då på datorsidan då? Att de kanske att man automatiskt kan installera om dem snabbare och såna här saker? Då? Standardisera så mycket ni någonsin kan. Det är, även när vi pratar med experter på det här området nu, så är det ett svårt område. Det är svårt att få det att funka på alla olika versioner. Så att standardisera hårt, ta hjälp, gör det här så långt ni kan. Det är definitivt en lärdom. Ja, alltså det jag brukar säga, det var någon klok man som sa till mig att kvalitet är säkerhet. Säkerhet är kvalitet. Alltså det är en väldigt hög... De är väldigt bra gifta tillsammans. Man har bra koll på systemen och så vidare. Men då gäller det att ha pengar för det där. Och jag tänker, hur såg budgetbitarna ut före och efter? Ja, nu är det ju kanske fortfarande hett, så att säga. Men har du liksom... Vad ska man säga? Alltså, innan är det väl som många andra har det. Vi ska leverera mycket till lite pengar. Det är klart det är så. Den verkligheten sitter ju alla i. Och så måste det nog få vara också. Man kan inte heller släppa ett område fritt som IT och säga att det får kosta vad det kostar vill. Men det är klart att det är en press på att leverera mycket lite pengar. I samband med att
sätts ju alla spärrar hos oss, då är ju prioritet att få tillbaka verksamheten. Att då vi kostar mer än vad vi brukar göra på IT-sidan, det är ganska underordnat. Vi måste få tillbaka verksamheten. Får jag fråga hur många procent av IT-budgeten den här kostnaden blev? Hur den ligger nu menar du? Ja, jag tänker säg att det kommer ju säkert kosta mer om man skulle gå in i detalj, men säg att det kostar 150 miljoner den här kraschen. Ja. Aha, vad är det av den procentuellt av den budgeten du redan hade? Ja, det var en bra fråga. Jag är inte så bra på huvudräkning, men jag kan vända frågan och säga så här, att om man tycker att lägsta nivå att driva säker IT låg kanske på, om vi spekulerar, 1% av omsättningen i IT-kostnader, då har den åkt upp nu. Det är min lärdom. Att driva säker IT, det är en högre lägsta nivå. Sen om det är 1,5% eller om det är 2% är svårt att säga. Det där beror på hur mycket du vill skydda och vad du vill skydda. Du kan gå all in bananas och göra väldigt mycket. Och du kan göra lite lagom mycket, fortfarande ha säker IT-miljö. Men att lägsta nivån har höjts ganska mycket, det ställs definitivt på. Och det krävs också ett helt annat vad många har idag kring de här frågorna. Ja, det är väl någon siffra som jag har fått lite grann är kanske en 4-5% av IT-budgeten ska fokuseras på säkerhet. Men återigen, det är ju en riskfaktor man får ta in där. Vad är det som är känsligt? Och där har ni då återigen den här utmaningen med decentraliseringen som gör det hela lite mer komplicerat ändå. Mm, det stämmer. Så är det. Är något mer du kan rekommendera? Vi har varit inne och pratat lite. Är det någon teknik eller något sånt där som ni har byggt upp i en nya miljö? Vi har varit inne på lite olika delar. Är det någonting annat vi har missat eller så? Alltså man säger, generellt sett så vill vi inte prata så mycket externt om exakt vilka säkerhetslager vi har. Nej, det är olika skäl. Men man ska komma med en rekommendation på en enskild teknik. För MFA är väldigt bra. Och det är inte så svårt att använda ovänligt som man ryktet säger. Det är min erfarenhet. Utan det går ganska bra att köra olika typer av MFA-lösningar som är användarvänliga. Så man behöver inte vara alltför rädd för det. Sen ska man lyfta fram en annan enskild teknik. Att ha någon form av EDR, alltså en övervakningsprogramvara, och kopplat till en SOC är otroligt värdefullt. Den typen av teknik är ganska dyr. Den överbryggar dock och täcker upp för vissa brister man kan tänkas ha i övrigt i IT-miljön om man har en sådan, skulle jag vilja säga. Lite av ett skyddsnät. Mm. Sen tillbaka till backupper. Just det. Backupper. Testa dem. Ha dem offline. Får gärna ha online-backupper, men separera dem gärna från produktionsmiljön som ligger helt separerad och inte går att nås från produktionsmiljön. Det finns mycket att göra kring backupper, men det behöver man också tänka till ordentligt, och man behöver testa hela vägen. Det hjälper inte att göra återläsningstester på delar av miljön, utan allt ska tillbaks. Det är mycket som ska fungera när en backup ska läsas tillbaka. Och har man stora databaser tar det oerhört lång tid, även om du har perfekta backupper. Har du säkert garanterat inte dimensionerat din miljö för att det ska gå väldigt fort tillbaka. Det kan ta veckor att komma tillbaka med stor miljö, även om allt fungerar. Så att backupperna skulle jag nog vilja fokusera. Ta gärna hjälp därifrån också och titta på det. Ja, det är bra tips. Jag tänker på all dess teknik och sådär också. Kommunikation med leverantörer och sådär. Hur upplevde du den? Ja, den var fantastisk skulle jag säga. Vi fick så mycket bra respons från alla leverantörer. Många ringde spontant in som inte... Kan vi hjälpa er på något sätt? Kan vi göra någonting för att stötta er? De ställde upp. Vår driftspartner och många andra ställde upp oerhört mycket i den här perioden. Men det var ju, återigen, det var helgjobb, det var kvällsjobb, det var nattjobb. Vi fick jättebra respons. Så goda leverantörskontakter har varit mycket för oss. Ja, bra. Och nästan har blivit bättre kanske efter den här attacken. Ja, man kommer ju närmare varandra. Mm. Tveklöst. Ja. Ja, Kent, har du några mer funderingar? Jag funderade på personal och sådär. Hur det är stämningen idag? Liksom, nu är folk hemma arbetande så kanske får vila ut lite grann i alla fall. Men hur upplever du... För det är också, ur säkerhetssynpunkt är det ju också viktigt liksom, att man har en bra relation till personalen. Nej, men alltså,
om vi tittar på min egen personal, om vi begränsar det här, så var det, de ställde ju upp otroligt bra under den här perioden. Alltså, alla fick ju pruta mycket på privatliv med familjer och vad det var för någonting. Olika typer av evenemang. Så de gjorde en fantastisk uppställning. Men det kostar på. Alla blir trötta. Om du jobbar så här länge så mycket med sån oerhörd press också, så sliter det mycket på alla. Vi får jobba hemma nu. Och faktiskt har det, nu kan vi börja gå ner lite i varv och vara lite mer lediga. Det är ett måste. Faktiskt. Mm. Det har varit jobbigt. Mm. Kände du någon gång att ni var underbemannade? Nu förstår jag att det är en helt annan situation, men har det liksom, har ni sett utifrån, okej, vi kanske ska ha någon riskgubbe eller någon som är ansvarig för det, alltså finns det några processer eller någonting som ni har sett att det här kan vi liksom ta in en tjänst till för och så vidare? Ja, vi håller på absolut på att analysera det, och svaret är ja, det ser vi definitivt. Att det ligger ju i det här jag sa tidigare, att jobba mer strukturerat med den här typen av frågor. Det är också en resursfråga. Det är inte bara licenser som kostar mer pengar, utan det är också interna resurser som faktiskt fokuserar det här och har som roll att vara gatekeeper kring säkerhetsfrågor. Men vi håller just nu på att titta på det. Hur ska vi jobba framöver i detalj? Det kommer att bli annorlunda. Mm. Det kommer det bli. Bra. Ja, vi ska väl börja avrunda lite då. Bara som vi brukar ställa till våra gäster. Vad ser du för stora utmaningar framöver? Ja, men när vi pratar om de här sakerna, så för mig är det väldigt tydligt att det är ett krig som pågår. Det är ett informationskrig. Mm. Och de experter jag pratar med nu för tiden säger att 2021 kommer bli året när olika typer av cyberbrott i omsättning, antal pengar, hur mycket det omsätter, går om den globala droghandeln. Det är för mig en tydligt hur enormt stort det här området är. Mm. Och det är en organiserad verksamhet. Det kommer att antalet attacker kommer att öka enligt många prognoser. Och de kommer bli mer avancerade. Så att skapa awareness hos användare och ledning, det är en utmaning som man måste jobba med. Det är enormt stort. Jag tänker också på attackytan. Alltså, det finns en inbyggd konflikt i att vara en säker och nedlåst miljö, och samtidigt så ska vi jobba och tillsammans, vi ska dela dokument, vi ska kommunicera. Så hela idén med IT är att vi ska kommunicera och jobba med varandra, externa och interna parter. Och det här blir en konflikt emellan. Då har vi uppkopplade enheter och det ena och tredje. Slutsatsen är att det kräver ett annat engagemang, lite vi var inne på. Kanske en annan budget, andra roller i företag. Att jobba preventivt på ett helt annat sätt. Och att förstå utvecklingen. Min bild är att om vi backar 5-10 år så var säkerhetshot, det här området var mycket mer statiskt. Mm. Då rörde sig mycket mer, och det gäller att hänga med den utvecklingen. Nu ser det ut så här 2020, eller såg ut som det gjorde 2019. Men jag menar 2021 och 2022 kommer andra typer av hot. Det kommer andra typer av saker. Att följa med utvecklingen blir också en utmaning. Mm. Ja. Det är så tänker jag. Ja. Precis, jag förstår konflikten där liksom. Att man vill jobba mer ihop men ändå skapa mycket problem. Det är en fantastisk erfarenhet du har fått vara med om. Jag har ju pilot i släkten och han har fått med om en krasch också. Men det är en otrolig erfarenhet som du har med dig, så det måste ju vara fantastiskt också. Det sättet, även fast det är en väldigt tråkig erfarenhet, så är det ju ändå någonting som är otroligt bra att ha i ryggsäcken. Ja, det vill jag nog absolut hävda. Jag går ju starkare ur det här personligt, med ett annat också, att också en insikt i hur viktigt det är att driva sin fråga internt mot ledningen. Jag vet betydligt mer hur jag borde gjort innan, och jag kommer agera helt annorlunda framåt. Så att det stämmer nog. Det har varit lärorikt på många plan. Mm. Ja, det är bra. Ja, vad ska du göra nu då? I coronatider och påsken börjar närma sig här. Ja, men alltså, nu blir det absolut att fira påsken hemma såklart. Vi kommer inte åka någon annanstans. Nej. Vi kommer njuta av just nu skin i solen utanför. Så att lite hänga i trädgården med en kopp kaffe. Ja. Det står högt på agendan. Och arbetsmässigt så handlar det om att jobba vidare med förvaltningsbarheten, som jag säger, och miljön. Att komma i mål med den och att fortsätta driva säkerhetsarbetet vidare här på Eltec. Ja.
Ja, det låter härligt. Men framförallt en kaffe i trädgården. Ja, det låter bra. Det låter kan man bra. Förtjäna när det har varit så här mycket. Ja. Bra, tack så mycket. Ja, tusen tack Jesper för att du tog dig tid. Det var jättekul att få höra din story. Och jag tror att många vässar öronen, speciellt när det är liksom en sån här kraftfull erfarenhet, om man kan uttrycka sig så. Det är väldigt intressant. Bra. Jag hoppas kunna bidra med, som sagt, för att någon annan lyckas undvika det här. Absolut. Bra, tack för mig. Ja, vad bra. Tack. Då är vi klara.